Uppgift nummer fyra. Eh, beräkna funktionsvärdet då f av x är lika med 12-3x minus 3x för f av 7 och f av negativ 2. Jag börjar med den färgen. Så har vi a där. f av 7 är lika med. Det betyder x är 7 därför att det finns x där de har ersättning eh, med 7, så det betyder x är 7. Så 12 minus 3 gånger 7. Så har vi 12. Prioriteringsregel negativ 21. Då har vi eh, minus 12.

Så har vi, Jag skriver här kanske att den här två blir negativ. Negativ 6, så ser ni att de här två negativa bredvid varandra det blir positiv 6 så har vi 18.